Söndag i Las Vegas. Sista dagen på världscupfinalen och två hoppningar. Och första rundan, felfri Helena, berätta. Jag tänkte på i lördags så försökte bara hålla en plan. Jag har ju Ludger till hjälp och den här dagen fick jag hjälp utav honom som jag var inte lika säker på min plan idag, men när jag gått igenom med Ludger och så blev det väldigt bra. Jag har fått henne lite mer genomriden upplever jag på marken och jag har ännu lite mer kontroll fram till hinna och får ännu mer precision då på det viset, så att det kändes riktigt bra idag. Och till andra omgången så passade banbyggaren på att höja upp och maxa på lite grann, och vad hände då? Det hade egentligen inte så mycket med det att göra, utan hon var trött helt enkelt. Jag tog en funderare på framridningen om jag skulle ha satt på mig ett par små sporrar. Vilket normalt inte är riktigt rätt på Madde. Hon går mer på att hon har mycket energi och jag håller i lite grann i det och då får hon scope ut ur det. Så här trött som hon har varit idag har jag nog inte varit med om förut. Jag får nog börja. Hästar blir äldre, de blir annorlunda. Alla andra hästar som jag har haft när jag rider inför sådana mästerskapsliknande grejer så har jag alltid jobbat dem två gånger om dagen för att de behöver ha så pass mycket energi innan, och Madde har ju alltid varit för het, så henne har jag låtit bli att göra det med. Men att det är frågan om hon inte nu när hon börjar bli äldre, att man kanske ska ha den uppladdningen även för henne inför större grejer där hon behöver mycket energi. De blir lugnare, klokare, äldre och så. Jag vet inte om det är likadant i fysiken på människor, att man behöver träna lite mer när man blir äldre och så, men det är väl min analys av det hela. Bättre på att rida fort första rundan och lite mer träning inför, så skulle det kunna blivit riktigt roligt. Och Meredith, hon vinner för tredje gången här. Tre hoppningar, tre segrar och inte ett hinder ner. Vad säger man? Hatten av, bocka och buga. Och hon är grym. Jag tycker det är roligt med henne, för hon kommer som en liten tjej, som är utlänning egentligen, och tar sig fram i Tyskland där det fortfarande är rätt manligt, så lite grottkarar lite grann så. Hon tar sig fram bara, hon är så stark och hon ser till att få sin vilja igenom, och ja, nu hon är cool, hon är ett fördöme på många sätt och vis, att man kan lära sig mycket av henne och inspireras, och man behöver inte ta allting, utan man måste ju vara sig den man är. Men mycket, mycket inspirerande det hon gör. Hon tar sig verkligen fram och jag är djupt imponerad av henne. En lite allvarligare fråga, Helena. Det har ju knappast undgått någon att det har varit juridiska prövningar om Madik skulle få åka hit till världscupfinalen eller inte. Hur påverkar sånt dig som ryttare? Just den grejen påverkar mig egentligen inte speciellt mycket. Men hela saken i sig har gjort att det har blivit rätt mycket mindre roligt att jobba med hästen. Man går in i ett projekt, man lägger ner sin själ och sin hjärta. Du måste lägga varje liten procent, och du ska helst känna en kärlek till den här hästen när du ska gå in och jobba med den varje dag för att lägga alla de här procenten så. Och jag visste om när det började komma att det här skulle bli tufft för mig att hålla det här fokusen och tycka det är kul att sitta upp på hästen varje dag. Känna den glädjen jag kände. Jag blev ju glad av att rida med det. Det har inte varit helt lätt. Och klart, då blir det sämre. Då blir resultaten sämre. Och det räcker med att det fattas så lite som 1%. Att du inte får till den sista procenten så räcker det inte. Det är så mycket som ska dit. Och det är svårt att förstå det. Inser jag om man inte har gjort det själv. Man förstår inte den här, hur jag ska beskriva den här känslan man ska ha inom sig när man allt fokus, det finns inget annat än att man ska rida den här hästen och man ska göra det här jobbet och så. Det är då det blir riktigt, riktigt bra. Man tror på det, man har alla runt omkring sig. Det ska vara en glädje. Och, en part i delet av teamet fruktansvärt missnöjd. Då blir det inte det. Livet går vidare, Helena. Du reser hem imorgon, tror jag, eller ikväll? Imorgon kväll. Och när du kommer hem, då laddar du om. Vad har du för tävlingar härnäst sen?
Jag flyger till Italien, där hästarna har konditionstränat inför Superligan i La Bole. Jag har ju fördelen att ha en ridande pojkvän som jag, han säger att jag är lite bossig ibland. Jag förstår inte vad han menar. Men i alla fall så har jag fått lite proffshjälp där och ska rida några små tävlingar innan. Och så är det La Bole. Har lite nya hästar som kommer som är fruktansvärt roligt och inspirerande att jobba med. Och ja, det ska bli väldigt kul den här sommaren, hoppas jag och tror jag. Då tackar vi dig, Helena. Önskar lycka till nere i Italien och i Europa i övrigt. Tack så hemskt mycket.